I november månad 1952 lette Rostreka Søla landsens oppa fyrsta sinne, og det mest er at den gamla Rostreka Løen, hon er færen fram vid Bornholm. Og Heri Simonsen, to starvest i mange år av postverket Førja. Og postverket omsett jo, kan man si, at det er gamle tunderkassene er, og det var ofta trusht av og hverst av søgnen. Hvordan minnes du hessa tøyene ta i folk bestilte fra Kattrop og Teilmann og hverdagen du er? Jo, det var særlig av Pontur Olasøko og Pontur Hjaltøyer. Da var vi ofte bittnere at arbeidet iver, da var det noen tontekasser som skulle få oss til høltar, minnest den ene månedagen av en Olasøke, da tømte vi 14 konteinerer, 14 mennesker, og etter nok ved av Olasøke i 1908 og 8 års, det var gav iver til å få, men jeg hadde det ble ut mot midtenått, da vi var litt tømme den siste konteinerer, og där skulle så alla kryssas det av och man skulle finna en avhändare att ladda i så här tomte kassan här. Och det var sin avmarska vid plås och i Myhattne och i gamla posthus någon av Vaklund och i Havn. Men här blev det så väl och vilja staplar och man måste ordentligt skåra sig i mitteln här för att kunna gänka. Men det var skilda och det blev skriva ett trusiffra tal och alla tomte kassan här och mot till det som stod och uppslutjan här. Eller spruttkorsk noen fra Kattrup, Eriks og Hamar og Peter Justsen og hva det så enn er at. Vi tar det til oppgave særlig det gjennom Ponter Jøl og Ponter Ålesøk at genga de eldre til handa. Her stod vi utflutjene disken og her kommer folk så i vidt til handdisken som hadde vært i vidt fra Kassadamnon og hadde betalt tatt og Anna som skulle rindast i samband med at kunne løsa sprutt ut, og så skulle vi så renne midtelen, jeg ser fest i hattene, som var mot parkeringsplassen som jeg vaklet under det, og så, jeg ser nyer i hattene, eller my hattene her som tontekassene våre, og det var nøkninger, renninger atter og fram, men det var en charmerende tog, men det som jeg minnes var ordentlig stått litt, og som vi ofte flent etter akkurat midtelen og innan tannene, nå kan man jag givet någon årsöken, inte nämna någon av något, det ska man helt inte, men det som har rättliga stått lite i posthus tjattlaren om till att det här hölet som är känt till att vara posthus tjattlaren till Torsland kommun i det och här som är en kantina i Starfalken till Torsland kommun. Men det här var så en posthus tjattlare här det blev bunt om alla postsättningar och det blev så avkipar härifrån. Här var det så stått lite om vi till dem stäcka våar så var det redan jeg som bestilte postrestante til en bygd som ikke var heimbygd enn så vi pakket i våre enn det, så var det alldømmest tvær tondekasser til Sandava, trutjer til Muva, trutjer til Sørva, og 8,5 til Vansøyre. Og nærkvinnen som heter Littla Posthus av Vansøyre, jeg visste jo om hun tar alltid at hun fikk være inn i posthusen også, det var tondekasser hun heter som var postrestante. Ja. Og så kom disse våfølsene ett og ett, og passa seg løyer og parkera og ganske 100-200 meter fra her som posthuset avanser ned, og så sa de at nå i gasset er en frie bane, og så vi nesten eldte jo i dintel noen, så kallte de inn til posthuset og løste ut postrestante, og det var helt det samme tilfellet av samtidig at det ble ikke bylagt til posthuset i skåpen eller samtidig, det ble bylagt til del, og husorer var det nok så typisk å bruke fem igjen, og det var bygdene som var brukt der negg i Esterøytene. Det var sela tre og fondinger. Og ja, og så det Nordstreamer. Her brukte der negg posthus Saxon. Så godt at bønden Saxon var unger ta. Han ikke fri for folk som hadde løst ut da. Og her som tur kommer fra Norge Strand, Norge for Ananar og Klagsvig. Her var det et tog som jeg ikke fortalt. Her var det tvær såkallager sprutt batar, det var svar ara batar som de brukte. Det var tog in Aron Birgingsen kom om Haraldsson och här råde där över till Haraldssons för att lösa kassar ut postrestante och råde så attar till Strand och vi må bara vana att jag öppnade en kassa för när det kommer rött till mig en sånt att ta. Och här, ett av folk beställde postrestante, hur gör det där? Det var tog jag att jag ville inte söka att några andra bygden skulle få fränare av att
de åtte nægge inne. De kunne kanskje bare være av gardiner og tobolsmoralsk og norske, men de kunne også være som en buffer eller en trygt, at av oss menn ikke sove at nå åtte hesen personer nægge inne. Så hesen personer ville kanskje unngenge at de av oss personene i bygdene sove at han åtte nægge inne, så han fikk, eller hun fikk, onegjort besøk, kunne man si. Det var ganska helst en årsök eisen, ja. Omframt att här man ville vara, så att säga, vi gav sig en dolnämnd. Nu ser du avviser män. Var det särliga män som löste ut av en dag? Ja, det var kunder eisen, men Marlotten var så greit män ett tog som är minnest. Och eisen var stått lite för att tog in. Här var det spruttkorst och ölbröv. Och det måtte jag säga visskifta fältsen så få händer och Arne kunde lösa när jag smälste ut. Och tar vi till en stor post i henne här. Så hade vi depåter runt av rotene. Vi hade avtalat vid Aves hus att här var några postsätter som det var bunt om. Här var depåt till den nästa fjörnchen av rotene och så efter den trea fjörnchen och den sista fjörnchen. Och ofta blev man stäckare av rotene. Jag vill ha ölbröver som är. Jag ligger depåt. Jag vill ha det nu! Och så måtte man köra av rotene till att det var siktade depåt. Öppna depåt och rota så gick någon allan posten för jag finner det här avvisa ölbröver eller det är avvisa spruttkorst, eller spruttkorsten är till henne när avvisa personer, men så var det ofta ärligt lojer och tojer till det finns det, och så måste man finna ut att det är rotorna här som man bara stäcker upp för att färga ut till båten. Så det här kommer att vara också sträva, men till en ståttlig händning och är mina tojer, nu upplutar jag tojerna från nu känner tjej och först till nu känner du 2,5 under gamla rostakalonen. Det var totlasmässigt det och nu känner du 3 först. Det var grind till den till i Santa Gera och flera gamla postmånen var grinda men och tar färre så är roten en stor post där. Totlasmässigt det var alltid för en rävliga stor post där. Och tar kommer så inte attra roten för att han har lockat hög. Och var lockliga för när vi skiftar folk, särskilt när vi var män, så fick där till ölbräv eller så spruttkorsen att han var klar 5 eller 6 och fick inte löst ut till jollene och måtte bo i helt till 3 jolla där för att få löst något ut och ja, det vill säga att det var som med postmän som var förnegrind, det var inte kajsarnas vänner den dagen, det är så pura sikkert. Hur ser vi hur den annars och punter till dömes ölasöke och högt och ert har ett trostvär och att lärt underkassan er kom och det var nekva att gått anför dischen och nekva att göra innanför. Jo, det var charmerande och vi kvart kom man sådär köjen, hon tjeck helt från här som tar 4 kassan och tjeck kassadamnen och tjeck, ja, hon tjeck nästan ut här som jag ska säga att tjeck helt i det här som fick en chipsvär, men tar tjeck hos ut av parkeringsplatsen nästan, gott och väl alltså. Men ett annat som var kostligt då, var att nog snäck mötte vi svörst och säckon. Vi ser som affär från Västback, Västman. Ja. Och det första det är 20 tondkassan. Så hyrde de tondret till Sojus och skundade sig att köra allt och en svart hans säck. Så onker eller avhus inte skulle sådja att de hade tillåkna sig ta. Så det var en läge som man ofta kunde flänna innan ett annat efter. Och annan nämna nögonövn. Och herre, det kunde vara längre arbetsdär ta. Ja, det var særlig 24-5 dianer Arne Olasøke og Arne Olle at det ble ivet. Og så kunne det neka det samme være Arne Påskehøgtøyna, men annars var det også jant fri av litt kjøkken og alt og arre. Så, jo, det kunne det reka av kvartalene, det ble nekver løst ut kvartalslig, altså, det vil si 1. april, 1. juli og 1. oktober, så det kunne være neka bant og arren og årsfjørnene kommer, ja. Takk for deg, Stemir. Herre Simonsen, takk for det. Selv takk.